Västerviks IK hemmamatcher i kvalserien till Hockeyallsvenskan presenteras av Västerviks kommun, Riksbyggen, Decon Engineering och Länsförsäkringar Kalmar län. Lagkapten i Västerviks IKs A-lag. Du har nått allsvenskt spel med det här laget. Trodde du det när du flyttade hit för 5 år sedan? Nej, absolut inte. Och du ska, kan inte ana hur många säsonger jag har försökt. Jag kan knappt räkna dem själv. Det här är helt underbart. Lyssna. Vilken publik vi har. Den här matchen då, var det nervöst att kliva in? Nej, jag tycker inte det. Vi ville vinna den här matchen. Vi gick för seriesegern. Vi vill ta alla 3 segrar som går få. Vi har en match kvar innan vi kan jubla över den också. Men klar för allsvenskan. Det är helt underbart. Jag tycker vi skjuter ner dem ganska bra idag. Stort tack för en fantastisk hockeysäsong. Ja, tack själv. Det är många som har gjort ett otroligt bra arbete i den här föreningen under många års tid. Säsongen är inte över, men ni är redan uppe i Hockeyallsvenskan med det här laget. Trodde du det i höstas? Ja, alltså jag visste ju att vi hade något stort på gång, så att det kändes ju som att vi skulle kunna göra det. Man har ju alltid en dröm, alltså det var ju ändå målet. Alltså. Vi var ju i kvalserien förra året och man ville ju ändå bli bättre året efter, så absolut, det hade man någonstans långt bort där när man börjar säsongen, men det är ju, man ska ju passera en hel del på vägen och den här gruppen av spelare har gjort det helt fantastiskt bra. Alltså. Det är en sån härlig grupp med bra karaktärer. Alla tar sin roll till 100% och krigar för laget och det är det som bär frukt nu. 2 ganska så hyfsade tränare också, va? Ja, i alla fall Kalin. han har gjort mycket. Sen han kom till Västervik så har det ju blivit bättre för varje år. Så att, tack så mycket. Så han har gjort ett fantastiskt jobb. Och jag är glad att jag har fått med på resan också. Man kom hit för 5 år sedan och började spela i Division 2, så tänkte man väl inte att vi skulle stå här klara för allsvenskan. Och hade en underbar resa och min moderklubb, så att det är alltid extra speciellt, så att det känns helt fantastiskt. 4 kväll? Ja, det blir det. Det kan man lugnt säga. Är du väl? Ja, tack så mycket.